vänster 5 lång, 200. Grön 100. Fem, fyra, tre, två, ett. Start 150. Vänster 5 lång 200. Krön 100. Höger 3 plus i vägskäl 80. Höger 3 plus i vägskäl 80. Höger 4 plus till vänster 6. Till höger 550. Höger 4 plus sten inner 40. Höger 4 sten inner, höger 4 minus. Vänster 2 plus till höger 4 plus nyper över lyft. Höger 4 plus nyper över lyft. Vänster 5 till höger 4. Krön. Höger 4 plus smalt. Till vänster 2 minus. Se upp sten inner. Vänster 2. Se upp sten inner. Nyper. Höger 5. Till vänster 6 i höger 5 över krön 40. Vänster 6 över krön 40. Vänster 4. Till se upp höger 5 ner över lyft 30. Vänster 4 plus. Till höger 2. Se upp sten inner. Höger 2, se upp sten inner. Till vänster 3 plus sten inner. Lång 200. Höger 2 plus före skylt. Nyper sten inner. Nyper sten inner. 120. Höger 550. Vänster 4 plus halv lång 100. Litet krön, vänster 4 plus, 60. Höger 4 minus, nyper något över krön. Nyper något över krön, 100. Vänster 4, 40. Höger 4 sten inner. Höger 4 sten inner till höger 5. Vänster 5 minus över krön, 250. Höger 4 plus över krön sten inner. Höger 4 plus krön sten inner. Över krön sten inner. 80. Vänster 4 sten inner. Vänster 4 sten inner. 200. Vänster 500. Höger 6 över litet krön 200. Krön 100. Höger 650. Vänster 5 till höger 5 minus över krön. Se dubbelvarning, dubbelvarning. Höger 4 plus omgående till höger 1 i vägskäl. Höger 4 plus omgående till höger 1 i vägskäl. 150. Höger 4 minus 120. Krön 60. Vänster 4 lång 150. Vänster 4 lång 150. Vänster 4 minus över krön 150. Minus över krön 150. Höger 4 80. Sen är det vänster rätta i vägskäl. 104 80. Vänster rätta i vägskäl 60. Så är det en höger 2 plus efter här. Höger 2 plus 80. Så är det vänster 2 minus, se upp, bom. Vänster 2 minus, se upp, bom. 150. Och efter den här raksträckan kommer en höger 2 minus 120. Vänster 4 plus sten ytter 80. Se upp vänster
Vänster 5 plus över krön nyper minus stenytter. Nyper minus stenytter. Vänster 5 plus över krön nyper minus stenytter. Vänster 3 var där ja. 300. Vänster 4 plus. Vänster 4 tror jag. Vänster 3 plus. Fan. 150. Höger 4 plus kommer här va? 100. Vänster 4 minus är upp sten inner halvlång. Sten inner halvlång. 250 över krön. Höger 5 minus nyper något till krön. Dubbelvarning 50. Vänster 2. Vänster 2. Genom bom till öppen höger etta. Vänster 2 till öppen höger etta. Öppen höger etta till bom 40. Hånål vänster. Hånål vänster i vägskäl. Sten inner. Sten inner. Bra där. Skitsnyggt. Höger 2 plus 100. Vänster 4 plus 180. Vänster 5 minus 120. 5 minus 120. Ja. Vänster 5 minus 80. Minus 80. Krön 450. Så är det dubbelvarning här framme. Den höger 3 plus över krönsten inner. Det är en dubbelvåning, höger 3 plus över krönsten inner 40. Och direkt efter en höger etta i vägskäl, hinderytter. Vägskäl höger, hinderytter. Sen vänster 3 plus här, litet krön. Vänster 3 plus, litet krön. 100. Vänster 4, 150. Litet krön, 180. Och så här framme är det höger 4 plus halvlång nyper. Höger 4 plus halvlång nyper. 180. Vänster 3 minus över litet krön öppnar halvlång. Till se upp, gupp. Till se upp gupp, nyper halvlång. Se upp gupp 100. Ja, där. Litet krön 150. Litet krön 60. Krön 120. Höger 3 plus till bom, vänsterrätta. Till bom, vänsterrätta. Höger 3 till bom. Vänsterrätta i vägskäl. Vänsterrätta i vägskäl. Höger 550. Litet krön till vänster 500. Vänster 500. Vänster 5 plus sten inner 80. Höger 5. Höger 5 450. Så är det litet krön 150. Och sen är det höger 5 och sen är det 120 och så är det lyft här. Det är lyft här. Lyft någonstans här. Här är lyft. Här är höger 5. 120. Och så har du lyftet här. Här är lyft. 80. Vänster 4 minus förbi vägskäl. Vänster 4 minus förbi vägskäl 120. Höger 5 minus. Höger 5 minus till vänster 6. Till vänster 6, 400. Vänster 6 till krön 150. Vänster 6 till krön 150. Vänster 5 minus vänster 5 minus lång nyper något över litet krön. Nyper något över litet krön. Här. Nyper här, 80. Höger 5 blir litet krön förbi lada, 150. Vänster 4 här. Upp. Vänster 4 upp. Till vänster 4 minus. Vänster 4 minus, 60. Höger 5 öppnar halvlång över litet krön.
Höger 5 öppnar halvlång över litet krön, 120. Här är litet krön, 120. Vänster 3 plus. Vänster 3 plus. 50. Ser vi för helvete inget. Höger 4 plus över krön, nyper 3 minus. Nyper 3 minus här. Till litet krön, 100. Till höger 4 plus över krön, öppnar över litet krön. Öppnar över litet krön. Till vänster 5. Till litet krön. Höger 5 till mål. Höger 5 till mål. Fan, man såg ingenting. Jävlar, vad bra! Fy fan.